Då är det dags att börja kolla lite grann. Hur funkar det egentligen när man ändrar vad som ska bli ifyllt i ritningshuvudet? Och det här är ju lite grann en förfilm till det vi ska göra sen. Alltså vi ska ju hålla på att förändra ritningshuvudet då. De som läser kanske kursen kadett ska ju inte ta och göra det. Men de som är lite mer framåt borde ta och göra ett försök att ändra ritningshuvudet. Den här gången så tar vi bara förändra vad som blir ifyllt. Och då kommer jag visa lite grann vad som är dåligt att göra. Olika nivåer av dåligt, den ska vi göra rätt. Vi börjar med att dra upp vår palett och så plockar vi ut vår bit. Och det är den här jag tänker försöka göra en liten ritning på. Ta dra ut den sådär. Så. Och nu kommer vi se att då kommer vi ha den här som third angle. Vi kommer ändra det bara för att till first angle. Så att vi får det europeiska så vi inte mår riktigt dåligt innan vi gör det här. Ja, vi kan ta bort den där. Och så tar jag med en liten ett snitt här bara för att så jag har någonting att jobba på. Ja, nej, vi ska ju inte hålla på med det just nu. Men som man kan se här i ritningshuvudet då, så fylls drawing number in. Den fylls i då av filnamnet. Och det är perfekt, det är vad vi vill ha. Men då har vi sådana här title, material, weight, scale och alla sådana saker. Det ligger kvar. Och det allra sämsta man kan göra då, det är att man tar och gör sin note och skriver man in här. Bultdetalj med gänga. Och när jag tar och skriver ut den här ritningen och gör en pdf av den, va, så det blir ju inte fel. Det kommer hänga på här. Men det är ju ytterst, ytterst olyckligt som vi kommer få se. Så där ska vi absolut inte ta och göra. Så det är den första nivån av riktigt dåligt. Nästa nivå av dåligt, det är om vi skulle ta och högerklicka, så väljer vi Edit Sheet Format och då hamnar vi inne i formatet. Då kan jag gå in och ändra på saker inne och se att den lyser upp här. Där finns det redan en note, den ska jag kunna dubbelklicka och skriva i. Det ska jag absolut inte göra för då förstör jag kopplingen där med den. Och en annan nivå av dåligt var att jag skulle ta och skriva här då. Bultdetalj med gänga, så skulle jag ta och lägga in den här så här. Jag går ut. Och nu har ju den fiffiga grejen att det går i alla fall inte att röra nu. Den ligger ju på liksom i sheet-formatet, inte i själva ritningen. Men det är fortfarande inte kopplat. Så jag går in i sheet-formatet igen. Jag kommer ta bort den där. Jag borde kunna ta bort den. Flytta på den där först. Den där vi vill ha tillbaka då. Och som ni kan se så finns det ju liksom som ett kryss här. Och då kan vi se här. Dollartecken, PRP sheet. Kolon, description. Ja, bra. Här är det sheet finish. Och där är det material. Här borta någonstans skriver jag weight också. Det sätter ganska mycket grejer i. Kommer vi hålla över den här? Ja, men det är massa kopplat till massa grejer. Perfekt. Och här borta ska vi se. Och här är det bara dollartecken PRP. Vad betyder det då? Jo, det betyder att jag måste börja koppla saker till den här. Så att den här är typ property sheet, det är alltså den modell som är inläst i sheetet. Om vi högerklickar så kan vi kolla på property, så kan vi säga att use custom property values for model show ner. Det är den här som i default viewen som kommer hamna ner i sheetet. Lite onödigt komplicerat beskrivet. Men vi försöker göra det rent praktiskt. Jo, då går vi in i modellen då. Vi kan högerklicka och trycka på open part. Och nu vi hamnat in hit så kan jag alltså göra så här. File. Properties. Jag kan lägga till egna properties. I det här fallet så vill jag lägga till description som finns som ett förval här ute. Då skriver jag bultdetalj med gänga. Så trycker jag på OK. Och om jag nu sparar så kan jag gå Window tillbaks då. Då kan vi se att då läses den in här. Inuti ritningshuvudet. Och det här är väldigt, väldigt viktigt. För om vi börjar göra en assembly sen. Så kommer den här följa med in i den här alltså för Bill of Materials. Det är det vi kan köpa Tables, Bill of Materials. Vi kan testa att lägga till det. Bara för att då kommer den hänga med i Bill of Materials. Så det vill vi definitivt att den gör. Annars så måste vi handknacka massor av saker. Det vill vi absolut inte. Perfekt. Och finish kunde vi ta och lägga till. Och Material Await däremot. Ja. Om vi går över i modellen igen.
Och nu har vi materialet, då tar vi normalt att lägga till den här. I det här fallet så tänkte jag att vi ska ha ett svarvstål. Eller automatstål. Free cutting. Den där är ju en klassiker. Så gör jag nu när jag ska lägga till materialet. File. Properties. Och nu kan jag klicka i här material. Ja, ska jag bara skriva det här då? Det skulle jag kunna ta göra. Men det finns någonting vettigare. Om jag tar och klickar ner listan så får jag upp förslag på vilka länkar jag kan ta och göra. I det här fallet så vill jag lägga till materialet. Här. Och då kan vi säga, jag lägger in den här value text expression. Det är den här koden. sv-material@t4, den här alltihopa. Solid parten. Så då hämtar den ut ur den här och får ut den här som evaluated value. Ja, vi trycker på OK. Vi sparar. Och vi går tillbaks. Och då hängs den här med här inne. Perfekt. Och vad händer om jag byter material? Vi byter till den där. Och då har den hängt med där. Perfekt. Vi ska lägga till lite mer. Vi ska lägga till finish. Då kan vi säga att vi svärtar den där. Och så ska vi lägga till vikten. Weight. Och kan koppla den här till mass. Men problemet är att nu kommer det stå 90,58. Men jag vill kanske lägga till gram här efter så att det blir tydligt. Då kan jag göra det. Det är inga konstigt alls. Sådär då. Och nu går jag tillbaks. Och nu, det här blir jättefint. Jaha, det verkar inte alls bli så dumt. Men nu vill jag kunna säga att jag har blivit klar med ritning. Vill jag kunna fylla i de här också. Och om vi går in här på Edit Sheet Format så säger vi att då är den kopplad till dollartecken PRP istället för PRP Sheet. Och varför är det så? Jo, därför att varje modell kan ju vara kopplad till flera ritningar. Så att Drawn By, den måste vara liksom kopplad till själva ritningen, inte modellen. Så att när vi är i ritningen då så väljer vi File, Properties. Och då kommer jag in här, då kan jag skriva här, drawn by, j.öpparen kan vara. Vi kan också fylla i här, checked by till exempel. Och vem ska vi ha där då? Det är Kristina, drottning Kristina. Jag kan ta engineering approval. Och vem ska vi ha där då? M. Gandhi. Oh, så när vi trycker på OK så läses de här in då. Så att vi ska absolut inte hålla på att skriva in dem för hand heller. Så där funkar det. Jag hoppas att ni har fått en liten införsel hur man kan fylla i ritningshuvudet. Tackar så mycket. Ja, ursprungligen så tog jag och gjorde de här filmerna för att kunna hjälpa människor i undervisning då. Och jag har upptäckt att det inte bara är i undervisningen som jag bedriver som jag går att använda, utan man kan använda det på andra sätt. Så att, är det som så att ni tyckte det här var bra och ni lärde er någonting så får ni väldigt, väldigt gärna sprida det vidare. Det skulle faktiskt vara riktigt roligt. Åtminstone för min del. Och har ni några tankar och sånt så får ni gärna lämna någonting i kommentarerna. Tackar så mycket. Tack för att ni tittade.